de historier, vi rapporterer for tiden om migration, om flygtningestrømme, om Europa, som er presset, så får man det indtryk, at verden... Hvad var Europa for noget, sa du? Europa er i en flygtningekrise. Er presset, sa du? Ja. Det er ingen presset. Er det ikke presset? Det siger kansler Merkel, det siger din egen statsminister. Ja, det er naturligtvis, man får ta ställning til, men det er jo en del av världen som har väldigt mycket resurser. Och så måste man besluta sig för hur mycket man ska hjälpa till. Jag är inte naiv, jag lägger mig inte i den politiska debatten. Men det är ju inte så särskilt mycket flyktingar som har kommit ifrån att vad Europa skulle kunna ta emot. Och sen är frågan vad man vill eller inte vill. Och det är ett politiskt spörsmål. Ja, det är ett politiskt spörsmål, det lämnar jag. Men med den befolkningstillväxt, där för exempel du pejar sig på äpplen, där kommer till att vara för exempel i Afrika. En framskrivning säger att i år 2100 vill det vara 4 miljarder afrikaner. De kommer ju pressa på Europa. Nej, de kommer erbjuda möjlighet för export från Europa. De kommer att ge enorma möjligheter för danska bolag att exportera. Det är en glimrande ekonomisk framtid. Och det här ser ju cheferna för de stora bolagen. Det här ser ju bankerna när man investerar i Afrika nu. Men en del av Afrika tillhör nu de här allra fattigaste. Det är så här va, att den allra fattigaste miljarden, den ska ha bistånd. Men de här som är en bit på väg, de behöver ingen bistånd. De behöver en textilfabrik de kan jobba på. De kan tillverka möbler. De kan tillverka dansk design. De kommer att bidra till världsekonomin. Men Rosling, det billede du tegner, baseret på det man kunne kalde fakta, statistik, ja. Det er vel også noget, der kan misbruges politisk. Altså, vi har jo set i mange lande, statistik er jo ikke bare statistik. Det rummer også en politisk fortolkning. Jeg prater ikke om statistik, jeg prater om verkligheten. Jag pratar inte om statistik, det är bara det är som växellådan i bilen, det är man kör. Jag pratar om verkligheten, verkliga människor som finns och vad de gör. Jag pratar om de allra flesta flickor i världen går i skolan. Det är 1 av 10 som inte går i skolan, 1 av 7 som inte går i skolan. Det är inte statistik, det är flickor. Det här är en slags idé att siffror är något annat. Va? Det är precis som pengar, va? Pengar är en möjlighet, det är en resurs. Va? Och om man ska förstå världen måste man förstå storleksordningarna. Mm-hmm. Och det är konstigt att det gör cheferna för de stora företagen. Novos, den fantastiska danska läkemedelsindustrin. De exporterar ju inte bara till de här rikaste länderna. De exporterar hela vägen ner. Det behövs danska läkemedel hela vägen ner. Har en fantastiskt bra politik för det. Öppna sig med nya upptäckter av läkemedel i Danmark. Kommer man kunna sälja hela världen? Men det, och jag förstår. Vad du säger. Men det jag tänker på, sett från ett medieperspektiv, inte bara här i programmet, men medier generellt, det är ju att många medier vill säga att vi rapporterar om världens tillstånd som den är. Och lige nu är det krig, konflikter, kaos, oro och en hel række andra negativa aspekter. Det var ju fel. Du har ju fel. Rakt upp och ner fel. Det var ett fantastiskt val i Nigeria. Demokratiskt val i Afrikas största nation. Där en halvduglig regering ersattes av en mycket kompetent chef nu, Mohammed den nya, som får stöd från hela befolkningen. Det fantastiska valet som var i Indonesien förra året. De framsteg som är i Indien. Igår så förklarade vi att Indien nu är fritt från stelkramp. Men Nigeria är fanget i en djup terrorkrig mot Boko Haram? Ja, en liten del av Nigeria, inte resten. Nigeria har en snabb ekonomisk tillväxt och fallande barnadödlighet. Om ni väljer att visa att för mig att bara visa min sko, den är ju jätteful, det är ju bara en del av mig. Om du väljer att visa mitt ansikte så är det en annan. Ni visar ju en liten del och kallar det för världen. Den stora skillnaden, att flickorna går i skolan, att barnen vaccineras, att de flesta har elektricitet hemma, att människor är kapabla och är yrkesfolk runt omkring i världen. Det är viktigt att visa, men det händer så sakta så det kommer inte med nyheter. Men Rosling, kan man inte argumentera för att den övervägande negativ fokus medierna har på historier som du säger är bara en liten del av helheten, att det är med till att sätta igång i en positiv utveckling, för de politiker och NGO:er reagerar på de negativa historier och säger det här måste vi förbättra. Ja, men man kan inte använda sig av media om man ska förstå världen. Man måste ju ha en grundläggande skolutbildning. Och sen måste man följa upp de här grundläggande fakta. Det är därför vi har mer än media. Vi har böcker som publiceras. Vi har andra sorters
resurser för fortbildning och utbildning. Man måste ha en världsbild som stämmer. Om man tror att större delen av världens befolkning är jättefattiga, flickorna går inte i skolan, barnen vaccineras inte och här är de rika länderna och så försöker de komma dit som flyktingar. Då vet man ju inte hur det är. Man måste förstå att det finns länder på alla nivåer och de flesta är någonstans i mitten. De går i skolan, de är vaccinerade och de har tvåbarnsfamiljer. Du pratar om befolkningstillväxt. Mm. Antal barn på jorden har slutat öka. Antal barn på jorden har slutat öka därför att de allra flesta använder preventivmedel. Och det visste inte Danmarks journalister när jag frågade dem idag. Nej, du har lige talt med en grupp av våra kolleger här i DR. Men får de väl lära sig det då? Ja, men alltså, när du säger det, och jag kan se lyset i dina ögon, det är en stor historia angivlig. Vad är det vi har oversett vid den? Inte vet jag. Ni får väl vara lite kritiska. Alla måste ju vara kritiska med jämna mellanrum. Och tänka efter, vad är det som gör det? Ni gör ju jättebra många saker. Ni ger en fantastisk inlevelse av hur människor har. Känslan är ni bra på att förmedla. Men ni är inte så bra för och fakta om faktiska direkta händelser är ni bra på. Men överblicken är ni dåliga på. Det man lärde sig i skolan blir inte uppdaterat. Det man lärde sig när man var 15-20 år, det förblir resten av livet. Och det duger inte med de förändringar man har idag. Och det är ignoransen, men du säger också att det är en cocktail som består av ignoranse och avgangse. Var kommer avgangsen in? Ja, det är någon slags företeelsen att Indien inte kommer att bli som Europa. Jag har ofta använt en video som jag gjort som heter Den magiska tvättmaskinen. Det finns många i Europa som liksom inte kan föreställa sig att alla familjer i världen ska ha tvättmaskin. Samtidigt som de själva använder tvättmaskin. Och även när jag pratar med de som är miljöaktivister som är väldigt engagerade i att skydda miljön och stoppa klimatförändring. Vilket jag är också. Jag är precis lika engagerad som dem. Men då säger de att alla kan inte ha tvättmaskin. Alla kan inte ha bil. Men så har de ju själva, kanske de avstår från bil, men tvättmaskin har de. Man kan inte säga att du ska inte ha tvättmaskin, men jag ska ha det. Det är du, en sån värld kommer inte att fungera. Utan då måste man göra smarta tvättmaskiner som använder lite vatten och energi och snälla kemikalier. Och det förstår cheferna från de största bolagen som gör tvättmaskiner. De säger att vi ska göra mycket smartare tvättmaskiner. Vi ska göra dem billigare. Vi ska göra iPhone-tvättmaskinen, alltså den tvättmaskin som är lika smart som mobilen. Men har det inte långa utsikter? Alltså, hvis man kikar på världens fattigdomsfördel eller välståndsfördelning, så är det ju stadigvæk ett enormt skill mellan den rige, den lille rige världen, den gamla västliga världen övervägande och så den mycket stora. Det är i alla fall medieberättelsen. Du har ju totalt fel. Tusen tack. Var i är det felaktiga? Ja, det felaktiga är att av de människor på jorden som kan flyga på semester, som lever på den ekonomiska nivån, så är ungefär hälften lever utanför västvärlden. Det är inte den där stora skillnaden. Det är precis det jag sitter och säger, att de flesta lever i mitten. Här borta bland de fattiga så är det som Danmark var 1800 och halvträs. I den här ändan så är det som Danmark var 1900 och halvträs. Då var Danmark ganska bra. Sen lever de här människorna någonstans mitt emellan. Och de rör sig hitåt ganska snabbt. Och du pratar om som om de här inte fanns. Det är det som är totalt fel. Det finns en stor mitten här. Som är som Danmark på 1900-talet. De har cykel, de har elektricitet, de har tvåbarnsfamiljer, de använder kondom, de är moderna människor. Men de har en blygsam lön. De är väldigt skickliga arbetare, många av dem. De skulle gärna åka utomlands och tjäna lite mer när de är så skickliga arbetare. Och var vet du det ifrån? Vad baserar du den viden på? Ja, men det är vanlig statistik som är sammanställd av Världsbanken och FN. Och det är inte kontroversiellt. Det här är ingenting som man kan diskutera. Jag har rätt och du har fel.